Anders Svensson försöker hitta fram till Lundevall. Han lyckas med det också. Lundevall rullar in bollen för Elfsborg. Inhopparen Simon Lundevall ger Elfsborg ledningen. Ja, till slut får Elfsborg utdelning då på sitt bollinnehav. Anders Svensson som gör det här riktigt bra. Perfekt fram till Lundevall som kan rulla in sitt andra allsvenska mål för Elfsborg. Ja, en kylig avslutning. Blir inte stressad när målvakten Gustav Jansson kommer ut. Och passningen från Anders Svensson, den är perfekt lagd. Upp.